Vi har hästarna bakom startbilen. Det handlar om lopp 1, Svensk Transports ungelserie, 3-åriga kallblod. De är 9 stycken, klart för start. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen vägfältet invändigt. Ett Järvsö Olof snabbt fram. 4 BV Bille. Galopp för nummer 1 Järvsö Olof. BV Bille tar hand om ledningen. Nummer 3 Vilda Simon är på utsidan på väg framåt. Där har vi också nummer 7 Nelson Anton. Längre ner som fjärde nummer 6 Järvsö Nils Ingemar har på sin insida. 2 Fosshaug Frasse. Fram där i andra spår kommer då nummer 7 Nelson Anton och pressar på nummer 3 Vilda Simon. Ser också ut att få överta när vi nu kommer upp till 500 meter. Då galopperar 3 Vilda Simon. Ny ledare då nummer 7 Nelson Anton som öppnar halvvarvet där. Och då stannar klockan på 28,2. Som andra följer 4 BV Bille. Tredje nummer 2 Fosshaug Frasse. Där bakom nummer 9 Vessle Thor. Ställt sig igen har 3 Vilda Simon följer som fjärde. Vi har invändigt Vessle Thor där bakom 5 Gule Eros, 6 Järvsö Nils Ingemar. Där bakom har vi också 8 El Techno sladdar. Det gör tidigt galopperande 1 Järvsö Olof. Jimmy Jonsson bakom 7 Nelson Anton har nu 1300 meter hem. Följs fortfarande av 4 BV Bille. Fram där 3 Vilda Simon. Andra paret utvändigt 9 Vessle Thor. Där bakom Toto-favoriten nummer 8 El Techno. Vi kommer upp till 1000 meter. Dit kommer Nelson Anton och avverkar dem på 30,2. Med varvet till mål leder 7 Nelson Anton, BV Bille. Vi har Vilda Simon invändigt, Fosshaug Frasse, Vessle Thor i andra paret utvändigt. Invändigt nummer 5 Gule Eros där bakom på utsidan. Nummer 8 El Techno. Sladdar gör Järvsö Nils Ingemar, 1 Järvsö Olof. När vi nu strax ska ut på den sista bortre långsidan. Nelson Anton främst, galopp 3 Vilda Simon. Luckan uppenbara sig dock för nummer 4 BV Bille. Täpper till där utvändigt gör 9 Vessle Thor på väg fram i 3 8 El Techno. Vi har dem nu med 640 meter hem. Nummer 7 Nelson Anton har en längd till godo till Perssons övriga armada som består av BV Bille, Vessle Thor och El Techno. Där bakom 2 Fosshaug Frasse, 5 Gule Eros. När vi nu går in i slutsvängen Nelson Anton leder. Där bakom jagar 8 El Techno tillsammans med nummer 4 BV Bille. Galopp för 2 Fosshaug Frasse i kön. Som fjärde 9 Vessle Thor. Jim Jonsson nu med 300 meter hem bakom 7 Nelson Anton. De provar det främst nummer 8 El Techno i andra spår. Närmar sig något. Nelson Anton El Techno har vi på utsidan. Dock en längd till godo sitter Jimmy Jonsson lugn i botten. Verkar som han har fällt in åren, har stängt av motorn. Går mot en säker seger i lagens första lopp med nummer 7 Nelson Anton. Äger det gör Nils Mönkhagen i Norge. 7 Nelson Anton.